fall är inte bara en förolämpning mot varje matsmältningssystem. Fritt fall var länge också ett stort mysterium för fysikerna. För länge trodde man att lättare kroppar faller till jorden långsammare, och i så fall skulle barnen på den här flygande mattan komma till jorden senare än de vuxna. Och det gör de inte. De inte bara kommer till jorden samtidigt som de vuxna, de åker med helt öppna ögon och sen åker de en gång till. Idag ska ni få träffa mannen som förstod fritt fall bättre än någon annan, Galilei. Häng med! För var och en av oss är förmodligen upplevelsen av jordens gravitation vårt första möte med naturlagarna. Och vare sig vi begriper eller inte hur gravitationen fungerar, så har vi en medfödd rädsla för dess verkningar. Men hur är det då gravitationen verkar? En del kroppar faller till marken fort och rakt ner, medan andra uppför sig helt annorlunda. I en del fall kan dragningskraften betvingas. För att begripa hur och varför kroppar faller måste vi skilja på gravitationens inverkan på en fallande kropp och den rakt motsatta inverkan som luften omkring har. Med andra ord, vi måste föreställa oss en kropp som faller genom ett vakuum. Om en slant och en fjäder släpps samtidigt från samma höjd, så uppför de sig som vi förväntat oss. De faller var och en med sin egen hastighet. Men det beror bara på den inverkan luftmotståndet har på de båda föremålen. I vakuum kommer slanten och fjädern och vilket annat föremål som helst att falla med samma hastighet. I en praktiskt taget lufttom glastub befinner sig slanten och fjädern nu i ett vakuum. Nu ska vi få bevittna ett praktiskt exempel på lagen om fallande kroppar. Utan luftmotstånd faller alla kroppar oavsett vikt med exakt samma hastighet. När astronauten ombord på Apollo 15, David Scott, utforskade månen, så kunde han inte låta bli att utföra det här klassiska experimentet. Well, in my left hand I have a feather. In my right hand a hammer. And I guess one of the reasons we got here today was because of a gentleman named Galileo a long time ago, who made a rather significant discovery about falling objects in gravity fields. And we thought that where would be a better place to confirm his findings than on the moon. And I'll drop the two of them here, and hopefully they'll hit the ground at the same time. How about that? How about that? That proves that Mr. Galileo was correct in his findings. Galileo Galilei hade rätt. För nästan 400 år sedan, under en period när alla trodde att tunga kroppar faller fortare än lätta kroppar, insåg Galilei att alla kroppar borde falla med samma hastighet om de befinner sig i ett vakuum. Galilei kunde inte framställa ett vakuum, men han kunde föreställa sig det. Han såg framför sig en tung kropp fästad vid en lättare. Skulle då denna sammansatta kropp falla snabbare eller långsammare än den tyngre kroppen ensam? Om tunga kroppar faller fortare än lätta, kommer den tyngre kroppen att bromsas av den lättare, så att den sammansatta kroppen faller långsammare än den tunga. Men den sammansatta kroppen är ju i själva verket tyngre än den tunga kroppen och borde därför falla snabbare än den tunga kroppen, inte långsammare. Uppenbarligen leder den under lång tid rådande åsikten att ju tyngre en kropp är, desto snabbare faller den, till en oundviklig motsägelse.
Galilei insåg att den enda logiskt acceptabla åsikten var att alla kroppar, oavsett vikt, faller på samma sätt när man undanröjer luftmotståndet. Men om alla kroppar i ett vakuum faller på samma sätt, då är nästa fråga, exakt hur är den här rörelsen? Genom enkla experiment vet vi en sak om fallande kroppars hastighet. Nämligen att den fallande kropps hastighet ökar allt eftersom den faller. Och det innebär att den accelererar och faller allt snabbare ju längre den faller. Även före Galilei försökte ett antal vetenskapsmän att formulera en beskrivning av accelererande rörelse. Några hundra år tidigare gjorde Leonardo da Vinci sin egen studie av fallande kroppar. Han drevs kanske snarare av drömmen om att flyga än av att finna svaret på frågan hur snabbt en kropp faller. Da Vinci frågade sig hur långt något skulle falla i successiva tidsintervaller. Hans teori om accelererad rörelse var den att en kropp skulle falla längre sträckor i senare intervaller. Han föreställde sig att de här avstånden skulle följa hela tal. En avståndsenhet under den första tidsintervallen, två under den andra och så vidare. Galilei antog Da Vincis sätt att beskriva det här men kom fram till en annan slutsats om hur avstånden växer. Galileis teori var att avstånden skulle följa udda tal. En enhet under den första tidsintervallen, tre under den andra, fem sen och så vidare. Med andra ord, enligt Galilei så står det avstånd en kropp fallit i relation till de udda talen. Galilei kom fram till sin slutsats efter en serie lysande experiment där han tog tid på en kula när den rullade ner för en lutande ränna. Han gav rännan en allt brantare lutning så att den till sist blev nästan vertikal. Galileis lag om udda tal kan man se exempel på vid en mycket oväntad plats som förmodligen skulle ha förbluffat honom. Nämligen på ett nöjesfält. Här betalar besökarna gladeligen för privilegiet att få störta ner genom luften under inverkan av gravitationen. Den här delen av åkningen är helt gratis. Men vad besökarna egentligen betalt för är de anordningar som gör att man överlever färden. Hur som helst, vad var det nu Galilei sa? Om det här är en enhet så blir det här tre, det här blir fem och så vidare. Och det är precis så det är. Galilei hade rätt. I successiva tidsintervaller följer den sträcka kroppen fallit de udda talen. Här finns också någonting annat som Galilei förstod. Lägg märke till den totala sträckan som tillryggalagts vid varje markering. Efter första tidsintervallet en. Efter det andra tidsintervallet fyra. Efter det tredje, 9. Efter det fjärde, 16. Med andra ord, i slutet av varje tidsintervall är den totala fallsträckan 1, 4, 9, 16, 25 och så vidare. De siffrorna är jämna kvadrater. Så fallsträckan blir proportionell mot kvadraten på tiden. Galileis lag kan skrivas som en enkel ekvation. Man använder då S för avstånd och T för tid. S är lika med CT2. Tillbaks till Galilei. Han föddes 1564 och var därmed årsbarn med bland andra William Shakespeare
som föddes samma år i Stratford-on-Avon. Galilei började först att studera medicin vid universitetet i Pisa. Men han insåg snart att medicin inte var något för honom. När han fick reda på att det inte fanns någon professur i matematik vid universitetet avvek han från medicinstudierna och ägnade sig istället åt självstudier i matematik, skrev några uppsatser och började bygga upp ett anseende som vetenskapsman. Med hjälp av en god vän som hade bra förbindelser blev han 1589 utnämnd till professor i matematik. Universitetet dominerades vid den här tiden av vetenskapsmän av Aristoteles skola. De värderade inte matematiken särskilt högt, men Galilei betraktade sina kollegor som dårar och blev genast indragen i bråk genom att han retade upp dem och förlöjligade dem. Det blev snart helt uppenbart att han, när kontraktet löpte ut 1592, inte skulle få fortsätta. Så när han erbjöds en plats vid universitetet i Padua tackade han ja utan att tveka. I Padua föreläste han i Euklides geometri, Ptolemaios astronomi och Aristoteles mekanik. Det var här han genomförde sin banbrytande forskning om fallande kroppar och lutande plan. ...1610 lyckades Galilei med det kanske största akademiska knepet genom tiderna. En holländsk linslipare som hette Hans Lippershey hade uppfunnit en ny märkvärdig apparat, teleskopet. Galilei listade genast ut hur det måste fungera. Han gjorde en egen ritning och byggde ett teleskop som förstorade ungefär 9 gånger. Sen sammankallade han makthavarna i Venedig till en demonstration i det berömda tornet vid Sankt Markusplatsen. Här uppmanade han dem: titta där mot horisonten genom den här apparaten. Ett nalkande skepp kan skönjas 2 timmar tidigare än med blotta ögat. För en sjömakt som Venedig är en sån här apparat absolut nödvändig. Galilei påstod inte att han hade uppfunnit teleskopet. Men han besvärade sig å andra sidan inte heller med att säga att han inte hade gjort det. Imponerade gav stadens ledande män Galilei en tjänst på livstid med en aktningsvärd lön. Och inom 2 månader såldes modeller av Galileis teleskop som leksaker av gatuförsäljarna i Venedig. Galilei hade skaffat sig en livslång ekonomisk trygghet genom att sälja en leksak till stadens makthavare. Men Galilei hade viktigare avsikter med teleskopet. Han byggde större och starkare teleskop. Också ett som kunde förstora upp till 30 gånger. Idag finns 2 av dem utställda på Vetenskapshistoriska museet i Florens. Med hjälp av de här teleskopen såg Galilei upp mot himlen och gjorde några fantastiska upptäckter. Jupiters månar, som än idag kallas Galileis satelliter. Bergen på månen. Venus faser. Och fläckarna på solens yta. Och än idag när vi har varit och promenerat på månen avslöjar Galileis ritningar att hans beräkningar var förvånansvärt korrekta. Så småningom skulle Galileis astronomiska upptäckter tillsammans med Copernicus idéer komma och slå ner som en bomb i den akademiska världen. Den som vågade titta genom Galileis teleskop såg början till slutet på Aristoteles och Ptolemaios världsuppfattning och början till en mängd problem för Galileo Galilei. I början av 1600-talet hade Europa upplevt renässansen,
den protestantiska reformationen och den katolska motreformationen. Genomgripande förändringar skakade varje del av det medeltida systemet inom religion, konst, litteratur, musik, matematik och andra vetenskaper, och kanske speciellt inom astronomin. Före renässansen var Aristoteles mekanik och Ptolemaios konstruktion av de himmelska sfärerna något helt logiskt, accepterat och odiskutabelt, universums helt naturliga ordning. Och så förblev det, ända tills en polsk munk lyfte blicken mot himlen och såg saker och ting på ett annat sätt. Rakt motsatt Ptolemaios uppfattning såg Copernicus jorden bara som ytterligare en planet som kretsade runt den större solen. Inom den katolska kyrkan såg en del Copernicus system som ett hot. Systemet utmanade Vatikanens absoluta auktoritet. Men trots det tog det kyrkan 75 år att få sitt missnöje allmänt känt. Och under tiden dessemellan så brottades kyrkan med ett problem som befann sig mycket närmare än solen. Katoliker och protestanter var fast i ett krig om Europas allra innersta själ. Copernicus, precis som Martin Luther, ifrågasatte kyrkans tolkning av den heliga skriften. Men Copernicus system tycktes trotsa till och med vanligt sunt förnuft. Tunga föremål föll naturligtvis mot jordens centrum, därför att det också var centrum för universum. Om jorden snurrar och susar fram genom rymden, varför flyger då inte allting av? Och om jorden verkligen snurrar, varför skulle då ett föremål som släpps ner från ett torn landa rakt nedanför? Varför landar det inte längre bort? För 350 år sedan var det här logiska, intelligenta frågor. Och Galileo Galilei bestämde sig för att ta reda på svaren. Galilei förstod att en kula, efter att ha rullat ner för ett lutande plan, skulle rulla upp för ett annat, ända tills det kom upp till sin ursprungliga nivå, oavsett lutningen på det andra planet. Om det andra planets lutning var mindre, skulle kulan komma att rulla längre bort och inte stanna förrän den var lika högt över horisontlinjen som den var när den startade. Ju närmare ett horisontellt läge det andra planet är, desto längre kan kulan rulla. Därför skulle kulan på ett helt horisontellt plan med slät yta aldrig stanna. Den skulle fortsätta att rulla för alltid. Det här var det avgörande praktiska exemplet som Galilei behövde för att förklara varför till och med hans kritiker kunde hänga med på jordens snurrande yta. En kropp som rör sig horisontellt tenderar att fortsätta den rörelsen för alltid. Allting på jordens yta befinner sig i ständig horisontell rörelse i exakt samma hastighet som jordens yta. Och det finns inte ens någon friktion, därför att allting rör sig tillsammans. Med den här märkliga grundsynen vände Galilei upp och ner på Aristoteles urgamla lärosats att det är naturligt för alla kroppar att komma till vila. Även om Galileis idé var lysande, så var den inte helt och hållet korrekt. Fortfarande under inflytande av Platons idéer om cirkeln som naturens mest fulländade form, trodde Galilei att en kropp i rörelse skulle fortsätta i evighet, men bara i horisontell riktning. Runt, runt, ut med jordytan. En generation senare gav René Descartes tröghetslagen dess slutliga utformning. Föremål som befinner sig i rörelse försöker inte av sig själva att stanna upp, utan strävar efter att fortsätta sin rörelse ända tills någonting kommer i vägen. Det är lättare att förstå nu än på Galileis tid. Få skulle idag inte hålla med om att jorden snurrar runt solen. En sol som i sin tur snurrar runt ett hörn av en galax
som i sin tur rör sig i en grupp av galaxer. Och allt det här rusar fram igenom universums ofattbara oändlighet. Var kommer begreppet vila in i denna tingens ordning? Det gör det inte. Ingenting i universum vilar. Istället kommer allting att fortsätta röra sig precis som det gör nu. I en rak linje med en konstant hastighet ända tills någonting kommer emellan. Det här är principen för tröghet. Och det är både enkelt och svårt. Det är klart att föremål kan tyckas vara helt stilla. Men det är bara därför att de befinner sig i samma rörelse som betraktaren. Om ett föremål befinner sig i vila eller i rörelse beror helt och hållet på varifrån man ser det. Om betraktaren rör sig med samma hastighet. Absolut vila existerar inte. Och det gör inte heller absolut rörelse. Till och med när man susar fram genom rymden med en otrolig hastighet i förhållande till månen eller solen så har föremålen en naturlig strävan efter att hålla kvar vid den rörelse de befinner sig i. På Galileis tid var det här oerhört svårbegripligt. En kärras rörelse hade sin logiska förklaring. Utan att någon drog den eller sköt på den skulle den inte röra sig. Därför var stillastående det naturliga. Men för en människa av vår tid krävs det ingen förklaring på varför ett fordon rör sig. Den här vagnen kommer att fortsätta ända tills den bromsar eller något annat får den att stanna. Hur är det då med ett föremål som inte rör sig horisontellt ut med jordytan? Hur är det till exempel med en projektil som skjuts upp i luften eller en kula som släpps från ett torn? Skulle då inte jorden som ju snurrar lämna den fallande kulan bakom sig? Nej, säger Galilei. Kulan fortsätter att röra sig horisontellt som jorden samtidigt som den faller vertikalt mot jordytan. Under renässansen var den här tanken svår att förstå. Så Galilei drog ett parallellt exempel. Han bad människor att föreställa sig en kula som föll från masttoppen på ett fartyg i rörelse. För sjömannen nere på däck står masten stilla. Han förväntar sig att kulan ska falla rakt ner. Men för någon som befinner sig på land är både fartyget och masten i rörelse. En betraktare av den aristoteliska skolan skulle inte tveka om vad som skulle hända. Kulan skulle falla mot jordens mitt medan fartyget seglar iväg bort från den. Den sjömannen skulle komma att se att kulan slår ner i aktern istället för in till masten. Det här experimentet utfördes förmodligen aldrig under Galileis dagar. Men resultatet visar exakt det som han förutspådde. Kulan faller rakt ner ut vid masten. Därför att både kulan och segelbåten gör samma rörelse. Om båda inte har samma ursprungliga rörelse, då blir resultatet precis som Aristoteles-anhängarna skulle ha förväntat sig. När kulan släpps uppifrån masten som är i rörelse faller den vertikalt samtidigt som den rör sig horisontellt med båten. Tillsammans formar de här rörelserna en böjd bana, en parabel. Galilei insåg att samma principer skulle gälla en projektils rörelse. Den skulle följa en parabels kurva till sjöss eller på land. Var man än släpper en kula på jorden så uppför den sig på samma sätt. Här, där den har samma horisontella rörelse som planeten, faller den rakt ner och landar nedanför tornet.
Och på det här sättet såg Galilei något nytt under solen och bevisade det också. 1616 kallades Galilei till Rom, där han uppmanades att inte vidhålla eller försvara idén om att jorden kretsar runt solen. Han var väl medveten om att kyrkan officiellt var emot Copernicus system, men han väntade på det rätta ögonblicket för att övertyga dem om hur fel Aristoteles hade haft, om att det var dags för ett helt nytt synsätt. Vi befinner oss här i en lokal där vi samlat lite gamla fysikinstrument. Det här till exempel är en spektrometer från mitten av 1800-talet. Den konstrueras av Anders Jonas Ångström. Och med det här instrumentet så kunde han göra bestämningar av solljusets egenskaper. TV-serien har en historisk uppläggning. Jag tror det är av stort värde när man vill försöka förstå fysik, att man får följa hur kunskapen har blivit till. Vi får också följa många fascinerande livsöden, som till exempel Copernicus, Galilei, Kepler, Newton och Einstein. Det här är det senaste tillskottet till fysikforskningen i Uppsala, Celsiusringen, där man studerar materiens innersta. Men fysik är så mycket mer. Det sträcker sig från vardagslivets fysik, när vi kokar kaffe på morgonen, till det senaste inom rymdforskningen. Och i den här tv-serien så ska vi behandla i första hand den klassiska fysiken. Det vill säga den fysik som handlar om mekanik, elektricitetslära, optik, värmelära. Och till slut ska vi också ta upp en del relativitetsteorier.